Karl Forsman på plats på Parasportgalan. Hur känns det att Parasporten har fått en egen sån här festlighet? Det känns hur bra som helst att våra prestationer kan lyftas upp för det de faktiskt är. Alltså det är lite drott på lika villkor och det är kul att vi kan ha en gala som kan uppmärksamma de prestationer vi gör. Så att det är jättekul. Hur ser du på dina egna möjligheter att ta hem ett pris? Jag är nominerad till årets manliga idrottare och jag ser de chanserna som höga. Jag brukar ju alltid säga att sätta upp ett mål, gör det som krävs för att ta det dit. Det målet är att vinna såklart, men det här är inte i mina händer. Det sitter i juryns händer, så jag hoppas att de tar ett bra beslut. Och ett bra beslut är? Ett bra beslut är att jag vinner såklart. Hur ser du tillbaka på ditt 2016 rent sportsligt? Det har ju varit mitt bästa år rent sportsligt. Jag menar, Rio har jag jobbat för i 5 år och ja, jag ska inte göra någon sån här lång reflektion, utan det är mera, jag hade ett mål, jag avklarade det och sen behöver det inte vara något svårare än så. Såklart är det höjdpunkten i min karriär hittills. Vad ser du som nästa stora mål nu då? Nästa stora mål, det blir ju att VM som går i New Mexico i oktober, nu 2017 så har vi VM då i långbana. Och jag har ju bara ett silver från VM 2015 i Glasgow, så jag vill byta ut det mot ett guld. Det skulle vara bra, för det är det som är målet också. Så. Med tanke på guldet från Rio, är du kvällens stjärna, ser du det så? I sådana här sammanhang vill jag inte att lyfta upp mig så, utan jag är här som alla andra för att fira bra idrottsprestationer, och sen om någon tycker att det jag gör är bra, då tycker jag också att det är kul. Men det här är ju en gemenskapsgrej, alltså ingen ska ju vara högre än annan. Det är ju här för att man ska fira idrottens värde och värderingar, elitidrottens framgång i Sverige. Så alla ska vara lika mycket stjärnor som jag, tycker jag. Då önskar vi en trevlig kväll. Ja, tack så mycket.